Hjärtligt välkomna till det här seminariet som Folkbildningsrådet har. Det är fjärde året som Folkbildningsrådet är på Almedalen, och traditionellt kan man nog säga nu då så har vi två stycken seminarier. Ett hade vi igår, och många av er såg jag igår också, då vi hade ett seminarium, Folkhögskolan, är folkhögskolan dörröppnare till arbetsmarknaden? Och idag ska vi då ha det här seminariet som heter Bry sig den regionala kulturen om folkbildning? Frågetecken. Det ska bli mycket intressant. Vi kommer säkert att få en ordentlig diskussion, och det kommer säkert att bli varmt. Jag ska också säga att de här seminarierna handlar ju om rapporter som Folkbildningsrådet har gett ut, och som vi tycker att det är intressant att sprida bredare inom folkbildningen. Vi noterade ju inte minst igår, och jag tycker att man ändå kan säga det igen, att folkbildningen är ju inte på något sätt något som hög- och lågkonjunktur styr, utan folkbildningen finns liksom i alla sammanhang. Och det är ju någonting som inte minst ni som representerar folkhögskolor och studieförbund visar, vikten av folkbildningen i alla lägen. Säkert har några av er tagit del av den här fakta om folkbildningen. Men jag tycker ändå det kan vara av intresse när vi ska på något sätt resa oss och visa hur duktiga vi är, så noterar man ändå inledningsvis att de 10 studieförbunden genomförde i fjol cirka 280 000 studiecirklar. Det är ju helt fantastiskt mycket. Och vi nådde totalt nära 2 miljoner deltagare, och av dem var 683 000 eller nära 700 000 unika deltagare. Cirka 330 000 kulturprogram där vi nådde 17 miljoner besökare. Det visar väl ändå hur stor och bred folkbildningen är. Vi hade cirka 60 000 arrangemang i annan folkbildningsverksamhet som också nådde ungefär 700 000 deltagare. När det gäller våra folkhögskolor, som var då diskussion igår, så har folkhögskolorna i fjol ungefär 27 000 deltagare, nära 28 000 deltagare, varav cirka nästan 12 000 i allmänna behörighetsgivande kurser. Och cirka 50 000 deltagare på korta kurser per termin. Det visar väl ändå hur bred och stor folkbildningen är. Det jag noterade i gårdagen, och som jag som ordförande i Folkbildningsrådet brukar ge uttryck för, och några nickar och några protesterar väl lite grann. Och det framkom igår med hygglig önskvärd tydlighet att vi är ganska dåliga på att tala om det här. Och i morse när jag tillsammans med rådets personal åt frukost, så noterade Signil, som ni känner de flesta av er som har varit med länge, att den där frågan, Torsten, den har varit aktuell sedan 70-talet. Det är inget nytt att vi egentligen är hyggligt dåliga. God vän som är riksdagsledamot idag och som tidigare har varit kommunalpolitiker. Och hon berättade att vi folkrörelsemänniskor, vi folkbildare, vi går och tror att politikerna inte har tid för oss. Det har de. Vi väntar på er. Tala om att ni finns. Och jag tror att det här är oerhört viktigt, inte minst i den lokala verksamheten där vi finns, där folkbildningen finns, det vill säga ute i det lokala samhället. Nu vet jag att det finns studieförbund som faktiskt tar tag i den här frågan på ett riktigt ordentligt sätt. Som känner att nu ska vi strukturerat försöka möta kommunpolitiker för att göra oss till känna. Här är vi, det är vi som är folkbildningen. Och sett ur perspektivet, och det vet ju alla vi folkbildare och inte minst ni som representerar studieförbunden, att när det gäller resurserna från kommunalt håll, bidragen, så har de avsevärt minskat. Och vi måste på där. Vi måste visa vilka vi är. Vi måste visa folkbildningens betydelse för civilsamhället. Där tror jag alltså att vi har en hel del att göra. Nu ska vi, hörni, ge oss på. Bry sig den regionala kulturen om folkbildning? Det är ju en frågeställning som jag hoppas att vi kan räta ut under den här timmen vi har tillsammans. Återigen, varmt välkomna. Nu är det så att det är vår generalsekreterare Britten som leder övningen tillsammans med de personer du ska presentera. Varsågod. Tack så mycket. Hej allesammans.
Skälet till att vi ses här idag, det är för att de politiska frågorna, de skjuts ibland från nationell nivå till regional nivå och ibland från regional nivå till lokal nivå och ibland så återvänder de igen. Beroende på hur väl förankrat naturligtvis både besluten är och också hur utvecklingen av besluten ter sig. Det har skett ganska stora förändringar när det gäller kulturen. Ni har säkert, ni som är här, hört talas om kultursamverkansmodellen. Alltså ett annan överenskommelse mellan staten och främst regionerna. Men regionerna består ju av både kommuner och landsting. Och i det arbetet så är det ju fokus på, kan man säga, de bidrag som hanteras av Statens kulturråd. Men kommer man regionalt eller lokalt, då vet vi att kulturpolitiken den omfattar inte bara verksamheter som får statligt stöd via kulturrådet utan i lika stor utsträckning folkbildningen eller kanske framför allt i stor utsträckning folkbildningen och den verksamheten som genomförs lokalt men också regionalt. Och det är mot bakgrund av detta med de regionala kulturplanernas utveckling, både före det blir en plan och naturligtvis tillämpningen av de planerna som vi har gjort en uppföljningsstudie. Och det har vi gjort en begränsad sådan i försöksregionerna därför att vi tror ändå att vi fångar frågorna. Och idag ska vi försöka belysa det då både ur folkbildningens perspektiv genom företrädare för både studieförbund och folkhögskolor och vi ska belysa det ur riks-, regionalt och lokalt perspektiv genom våra politiska företrädare. Och vi kommer också att ge möjligheter för er som är här att ställa frågor. Men vi startar med Eva Åström som jobbar med nationell utvärdering på Folkbildningsrådet som ger en kort resumé och beskrivning av hur det ser ut med arbetet med kulturplanerna regionalt. Hörs jag här? Snart hörs jag. Nu hörs jag. Och tekniken fungerar. Härligt. Ja, jag heter alltså Eva och jag tänker berätta om en studie som vi håller på att avsluta som heter Folkbildning och de regionala kulturplanerna. Det här är en första av två studier som vi gör som behandlar just folkbildningens arbete på regional nivå. Nästa som vi genomför nu till hösten kommer heta Folkbildning och regionala kulturplattformar. Och som Britten började berätta att det finns flera skäl att egentligen titta på folkbildningen på regional nivå som är särskilt aktuella just nu. Dels är det för att arbetet med kulturplattformar och kompetensplattformar är väldigt aktuellt. Men samtidigt så har folkbildningens förutsättningar att verka på regional nivå förändrats. Okej. Organisatoriskt så har det ändrats så att när det gäller studieförbunden så har antalet lokalavdelningar minskat under den senaste 15-årsperioden från 642 totalt till 182 nu i år. De 10 studieförbunden sammanlagt. Det är bara ABF och studiefrämjandet, alltså 2 av 10 förbund som har en formell distriktsorganisation kvar. Och under 2009 så upplöstes också den här stadgebundna kopplingen mellan Folkbildningsförbundet och den tidigare regionala organisationen Länsbildningsförbunden. Den samverkan som nu sker, den är frivillig. Och ett annat skäl att titta på folkbildning regionalt och lokalt, det har ju att göra med pengarna. Vi ser att förankringen, åtminstone lokalt, ser ut att försvagas. Sen 1992 har till exempel kommunernas stöd till folkbildningen, till studieförbundet, minskat från 30% av finansieringen till 11%. Regioner och landsting har också minskat lite, från 15 till 12. Så det finns i alla fall många skäl att se vad som händer på regional nivå. Studien som vi nu ska gå igenom, den genomfördes nu i vår. Och det kommer en rapport i september. Man kan förbeställa rapporten. Så de resultat vi nu presenterar, de får man se som lite preliminära.
Det här är de fyra frågor som vi har arbetat utifrån. Och som Britten också berättade, kulturplanerna, för om det nu är någon som inte råkar veta just det, det är ju en del av regionernas arbete inom ramen för kultursamverkansmodellen som infördes 2011. Och som där regionerna ska alltså sammanfatta de prioriteringar man gör på regional nivå när det gäller kultur. Folkbildningen innefattas ju inte i det här. Folkbildningen får inte statliga kulturanslag utan de finansieras via Folkbildningsrådets försorg. Men i praktiken så innefattas faktiskt folkbildningen i de regionala kulturplanerna. Det visar de inte annat den uppföljning som Myndigheten för kulturanalys presenterade vid årsskiftet. Så vår fråga är ju då, hur ser man ut? Hur framstår man i de regionala kulturplanerna? Och hur har arbetet gått till? Och så här har vår studie sett ut. Vi har alltså vänt oss till de fem pilotregionerna, det vill säga de fem första regionerna som började tillämpa kultursamverkansmodellen 2011. Sedan dess så har 12 tillkommit under 2012, men vi håller oss hit. Och det är alltså regioner med väldigt olika förutsättningar i storlek och så olika förutsättningar också när det gäller folkbildningen. Så de resultat vi får, det blir mer ögonblicksbilder av hur det kan se ut på olika håll. Det man kan lägga till de här, det är om man ser på, vi har beräknat kommunernas anslag i respektive region och vilket stöd man ger till folkbildningen. Och då kan man säga att i samtliga regioner, så har de här fem regionerna, så har kommunernas anslag till studieförbunden gått ner. Från 16,3% till 3, eller mellan 16,3% till 3,6%. I snittet i landets kommuner så har man minskat med 8,4% under den senaste treårsperioden. Även regionernas anslag till studieförbunden har gått ner. Från 16,3%, som är väldigt missvisande, för det här är Gotland. Så det är en kommun, en region, en folkhögskola och inte så många studieförbund, höll jag på att säga. Men i alla fall till 0,4%. När det gäller folkhögskolorna så är det lite olika. Ibland i några regioner har gått ner, i andra har det gått upp. Och det här är några av de resultat som vi har sett. Och det här första nu, det handlar om hur folkbildningen framstår i de regionala kulturplanerna. Vi kan börja med att konstatera att man finns med. Regionerna behöver inte ta upp folkbildningen i sina kulturplaner, men man gör det överallt. Däremot, med ett undantag kan man säga att folkbildningen får en ganska undanskymd roll. Det sägs inte så mycket och det sägs inte så mycket konkret om folkbildningen, utan det är generella formuleringar. Och det här är lite intressant, för att samtidigt som vi har läst kulturplanerna så har vi också intervjuat företrädare för regionerna. Och i intervjuerna så är man väldigt medveten om folkbildningens betydelse och kan prata oerhört mycket om det. Vilket man förstås gör när man pratar med någon från Folkbildningsrådet som frågar om just det. Men i alla fall, man kan verksamheten. Men det syns inte i kulturplanerna. Möjligen med undantag, ska jag säga, av Västra Götaland, som det syns lite extra faktiskt. I kulturplanerna så är folkbildning ganska ofta samma sak som studieförbund. Och det är uttalat ibland. Man pratar mer om studieförbund än om folkhögskolor. Ganska sällan om folkhögskolor. Och ibland är det outtalat också. Det vill säga, man pratar om folkbildning, men det framgår av sammanhang och intervjuer att nej, men det är studieförbunden vi pratar om. Folkbildningens värde i kulturplanerna,
Det handlar om att vara en infrastruktur för kultur. Alltså vara nätverket, kanalen för andra organisationer och aktörer. Mer än att vara en egen aktör, kulturaktör. Och någonting som också är oerhört tydligt, både framförallt i intervjuerna, det är den ambivalens som finns när det gäller folkbildningens roll regionalt. Det handlar om frågan om, vad ska jag säga, hålla närhet till regionen, eller för folkbildningens sida markera distans. Att markera integritet mot regionen, men samtidigt vara en del av det regionala arbetet. Vi har haft många diskussioner i intervjuerna om det handlar om folkbildningens roll. Och när den är så liten, är det för att man blir osynliggjord? Eller är det för att man gör sig osynlig? Man vill inte vara med. Man håller sig lite undan. Eller så att man inte bjuds in. Det här är ett tema som återkommer hela tiden. Det är inte lätt. Och när man tittar också hur samarbetet på regional nivå har gått till, så är det här några resultat. Länsbildningsförbunden finns med överallt i de här regionerna. Men under oerhört olika förutsättningar och med olika roller. På något håll så företräder man studieförbund och folkhögskolor väldigt eftertryckligt. Och som du förstår också väldigt effektivt. På andra håll så företräder man studieförbunden. Mer eller mindre effektivt, ska jag säga. Om man får hårdra lite, så ska jag säga att på något håll så företräder man sig själv. Som länsbildningsförbund, mer än någonting annat. Det vi också ser när det gäller samverkan, det är att det är olika villkor. Som vi sa tidigare, så länsbildningsförbunden finns med överallt. Oftast så företräder de studieförbunden betydligt starkare och mer eftertryckligt och konsekvent än folkhögskolorna. Västra Götaland är ett undantag. Där är man väldigt delat. Och i en region så håller folkhögskolan på att skapa en egen regional organisation, alltså i Skåne. Så där har man ju också starka företrädare och kontakter med regionen. Men annars så talar folkhögskolan ofta med enskilda röster gentemot regionerna. Och det gör egentligen ingen skillnad om det är landstingsägda, alltså regionägda folkhögskolor. Eller om de är rörelseägda. Det blir inte bättre, utom möjligen igen i en region. Det är inte självklart att bara för att folkhögskolan ägs av regionen så har man bra och nära kontakter i det här arbetet. Ett annat dilemma som man lyfter fram kallar vi regionens organisation definierar folkbildning. Alltså det som framträder i intervjuerna, det är ju att egentligen så är folkbildningen aktuell i två ganska breda sammanhang på regional nivå. Dels är det inom ramen för kultur och kultursamverkansmodellen, kulturplanerna. Alltså folkbildningen som kulturaktör. Och sen är det också när det gäller regionala kompetensplattformar. Och då är det folkbildningen som utbildningsanordnare. I första hand av kompetensgivande eller behörighetsgivande utbildningsanordnare. Ett dilemma som diskuteras är att det finns inte i någon av de här regionerna någon central regional strategi för folkbildningen som helhet. Som fångar alltså folkbildningen på folkbildningens egna villkor. Utan man blir antingen kultur eller utbildare. Och slutligen, någonting som har varit positivt, som har varit i framförallt i två av de här regionerna, det är att när folkbildningen engagerar sig på regional nivå, så innebär det också att man får en kanal ut till kommunerna och får ett betydligt bättre samtal med sina kommuner.
Man synliggörs och får kontakt. Vi har en företrädare för folkbildningen som säger att i vår region så har politikerna alltid varit måna om folkbildningen. På regional nivå, absolut. Politikerna får ibland uppmana de kommunala företrädarna att inte glömma bort folkbildningen. Och på ett annat håll i Norrbotten så säger man att ibland så är det så att vid landstingets möte med kommunerna så är det så i vissa kommuner att det är enda tillfället då studieförbunden träffar sina lokala företrädare. Och där tänkte jag sluta. Tack Eva. Tack. Nu ska jag be två företrädare för folkbildningen, Britt-Marie Jobacker och Thomas Nilsson, komma upp. Britt-Marie skulle få myggan och då lånar Britt-Marie Evas mygga, för nu har Eva pratat. Så, tycker det är bra. Vänster öra. Oj, det är inte så att det alltid går att ge rättvisa åt hur det ser ut i hela Sverige. Men som vi nu sa, det är att det är fem försöksregioner och det är bilden från fem försöksregioner. Och det är naturligtvis så att Britt-Marie och Thomas har sina erfarenheter från de regionerna där man är verksam. Och det finns andra bilder och andra verkligheter. Men vi utgår från detta och sen för vi ett samtal med politiska företrädare från olika nivåer. Vi börjar med Britt-Marie, tycker jag, som har varit involverad i det här arbetet. Kan vi släcka den bakgrundsbilden så vore det bra? Är det jag som gör det? B. Var är B? Först Helskön. Ja, okej. Ta lite. Så. Det bra? Hörs jag lite? Nej, det var känt. Vi ska fixa lite. Så, nu då? Ja, nu hör jag att jag hörs. Nu hörs bra. Britt-Marie Jobacker heter jag. Jag jobbar på Studieförbundet Vuxenskolans förbundskansli. Med ett uppdrag att jobba med kultur och verksamhetsutveckling och kultur. Och jobbar med många organisationer över hela vårt land. Lite reflektioner kring om den här frågan, bryr sig den regionala kulturen om folkbildningen? Och då har jag lite funderingar kring den nya kulturpolitiken som jag tänkte inleda med här, om det är okej. Och det är ju det att om man använder det här på rätt sätt med den nya kulturpolitiken och tar hänsyn till de regionala och lokala förhållanden, så tror jag man kan bredda kulturlivet. Men det förutsätter att man vågar öppna upp och bjuda in till samtal och få med det breda kulturlivet i arbetet. Det är ett nytt sätt att arbeta inom kulturområdet, men det är också möjlighet till spännande och stimulerande möten och en samverkan som utvecklar, och att man får en utväxling av de resurser man satsar på. Vi vet ju att vi inom folkbildning är väldigt duktiga på att få ut våra resurser ända ut i organisationen, att det är väldigt lite som är kvar. 90% av våra bidrag går ju ut i verksamhet, kommer ut i landet ordentligt. Men jag menar, målet måste ju vara ett rikt kulturliv där det finns många aktörer, arrangörer och deltagare med i verksamheten. Och här tycker jag det är viktigt att vi ska jobba med att de professionella amatörer möts och stimuleras av varandra. Det måste vara den viktiga delen. Ja, som sagt, vi inom Studieförbundet Vuxenskolan och inom folkbildningen vill ju stärka kulturlivet i hela landet. Så är det ju. Och vi vill ju nyttja och vara ett stöd för de organisationer och föreningsliv som finns. Och jag har jobbat länge inom folkbildningen, och en av mina önskningar och en av mina förhoppningar med den nya kulturpolitiken var att nu ska vi få ett bättre och bredare samarbete med institutioner. Vi har alltid blivit sagt att vi inte är professionella nog, att vi inte har kunskapen om att finnas med att samverka med länsmuseer, länsteatrar och så vidare. Att vi alltid blivit inbjudna i sista minuten när nästan allting är planerat. Vi vill vara med från början och jobba. Och det är viktigt, tror jag, att vi får skapa ett utifrån perspektiv där vi utvecklar verksamheten av och med människor, inte för människor. Att vi finns med och kan vara med och jobba med de här bitarna. Så var den frågan här då.
Har folkbildningen någonting att vinna på att arbeta med regionala kulturplaner? Ja, det tycker jag att vi har, verkligen. Men det är inte bara vi som har någonting att vinna, utan samhället i stort har någonting att vinna det här. Men då måste vi också lära oss att samverka och få en öppen och ärlig dialog. Och också öka kunskapen. För vi pratar om här, och det sägs ju också i den här rapporten, om att folkbildningen får en väldigt liten plats när det ska skrivas på papper. Skrivas ner i dokument. Men när man för det här samtalet, då lyfts vi upp och ges exempel. Och jag tror det handlar om en kunskapsbrist inom bland beslutsfattare och bland tjänstemän som jobbar med de här frågorna. Det skulle vara lite intressant. Hur mycket pratar man om folkbildning och det i de utbildningar man går? Vilka möten får man? Vilka kommer till oss och gör sina praktiker och får uppleva folkbildningen? Vi gör mycket inom folkbildningen och ger många goda exempel som gör att många människor får växa. Jag har varit med i den här diskussionen kring den nya samverkansmodellen från början. Och jag sitter också med i Ideell Kulturallians styrgrupp. Det är ett nätverk som vi bildade för att vi ska få en röst och vara en gemensam röst. Och vi har läst alla kulturplaner. Eller hur, Anna-Karin? Vi har läst alla kulturplaner. Och det finns mycket mer att önska. Och vi har också påverkat och vi har blivit lyssnade av Kulturrådet. Och det är ju roligt. Jag tycker som ni, det görs inte rättvisa de här kulturplanerna. Vi måste få större plats. Och det handlar ju om att både vi ska bjuda in och till ett samtal och visa upp vår verksamhet. Men också tycker jag att det är en ömsesidighet. Myndigheter, regionerna, kommunerna, politikerna, tjänstemännen måste också ta del av vad vi representerar. För vi är ju inte en liten del. Vi får bidrag, vi får stöd, vi gör aktiviteter. Men man måste finnas med och ta del av det också. Det måste vara en ömsidighet. Jag tror jag stannar där. Då är frågan, är det samma erfarenheter här på Gotland? Lilla Gotland fick ni nästan höra. Och jag som har viss förankring här och Thomas, vi kanske inte tycker. Vi tycker att man kan vara stor i det lilla perspektivet också, eller hur? Absolut. Thomas Nilsson heter jag, är rektor på Gotlands folkhögskola. Importerad från fastlandet, så det är inte gotländska jag talar om, ni trodde det. Ja, alltså det är flera frågor som jag har ställt mig när jag har läst, hört Eva nu, läst sammanfattningen, tittat på processen bakåt, samtalat med den på Gotland ansvarige tjänstemannen för hela den här processen, som därtill är oerhört väl bekant med folkhögskolan som institution och som verksamhet. Men det finns inte ett enda ord. Jo, ett ställe finns det. Men det är inte inom betydande omfattning. Och då tänker jag så här, hur har det kunnat bli på det sättet? Jag skulle bara vilja, genom att beskriva Gotland och Gotlands folkhögskolas placering i regionen, i sammanhanget, också få skapa en bild av varför svårigheterna kan uppstå. Det är den enda folkhögskolan på den här ön. Men den är relativt stor och den fördelar sig på två enheter, en i söder och en i norr. Den är gammal och har ett väldigt starkt stöd från gotlänningar i gemen och från politiker i regionen. Alltså man ser folkhögskolan som en oerhört viktig del av det utbildningsutbud som man kan ge på den här ön. Och man har varit beredd att expandera den verksamheten under de sista 8-9 åren. Där har man ett väldigt fokus. Alltså folkhögskolan, till skillnad från studieförbunden, definieras med sån tydlighet mot utbildningsdelen. Att den till och med är placerad i någonting som kallas för gymnasie- och vuxenutbildningsnämnden. Folkhögskolan har samma typ av styrkort som hälso- och sjukvården och alla andra förvaltningar i den här regionen. Och så. Och var tidigare till och med en egen förvaltning.
Men ingår nu med gymnasier och komvux och lantbruksskola och så. Det hör till bilden också att man, ska man veta att här på Gotland satsar man på sin folkhögskola. Och man är angelägen om att den ska få de resurser som den behöver. Och det är ju smärtsamt att se att på samma gång så minskar stödet till studieförbunden. Men det är som ingen process som vi ute i verksamheten kan påverka. Men det måste ändå sägas att i kronor och ören så har regionen satsat mer än vad man har gjort tidigare. När man sparar på de flesta andra institutioner, sjukvård och skola och så vidare, så förstärker man ändå folkhögskolans förutsättning. Därför det är så angeläget att kunna driva verksamhet också i Fårösund. Så det vill jag ändå säga när jag nu kommer att säga det andra om Region Gotland. Det är en väldigt märklig ekvation. Det ringde en tjänsteman för några år sedan och undrade, ja, ni har ju så mycket kulturverksamhet, kan inte du ge mig en lista på vad ni gör för någonting? Det visade sig sen att det var, skulle vara ingå i underlaget för den här utredningen som skulle leda fram till kulturplanerna. Det är den enda kontakt. Det är den enda kontakt som man har haft med folkhögskolan under hela den här processen. När jag då ställer frågan till den ansvariga tjänstemannen, vilket jag har gjort. Hur kommer det sig att inte ni tog hjälp av, att ni inte involverade, att ni inte definierade med tydlighet folkhögskolans roll i en sån här samverkansplan och så? Ja, men ni finansieras ju någon annanstans ifrån. Ja, men ni är ju så tydligt. Ni har er organisation, ni finns i beslutsprocessen och ni ingår i regionen. Alltså det är inte ni som det här gäller. Det är inte er. Ungefär så. Det sa han inte rakt ut. Men han sa också att på flera håll så har ju den här processen kantats av brådska, nybörjaranda, trävande försök att hitta alla aktörer, medaktörer, institutioner, utövare och så vidare. Och att lägga krut på en fungerande institution som Gotlands folkhögskola i den processen, det blev inte. Det var fler andra som behövde vallas in. Det är dock väldigt märkligt att som vi har, jag tror vi har 8 estetiska eller utbildningar som vetter i riktning mot de kulturella och kreativa näringarna. Vi har 700 kulturstudenter på sommaren. Vi har 60 publika kulturevenemang om året. Vi har samverkan med länsteater, med riksteater, med filmklubbar, med alla kulturinstitutionerna, men nämns knappast ens i den här planen. Och det är nästan pinsamt. Men jag tror att man definierar inte folkhögskolan i huvudsak som kulturaktör, utan som utbildningsanordnare. Och det förtar, så att säga, behovet av att också skriva in det i kulturplanen. Ja, sen blev det ju ändrad majoritet och folk gick i pension och det har varit en enda soppa, kan man säga. Trots litenheten så är ju inte frågorna ordentligt placerade ännu. Jag ser fram emot att få stifta kontakt med de nya kulturcheferna som, ska sägas, har tagit kontakt och vill att vi ska hitta en modell. Så här är ju lite speciellt, skulle jag vilja säga. Vi har en alldeles utomordentlig plattform, kanaler rakt in till alla beslutsfattare. Men finns inte med när man tänker eller formulerar omkring kultursamverkan. Så ser det ut. Jag tackar er för det och säger att det var en bild av hur det är nu. Och då kan man säga att det här är då första gången som de här kulturplanerna plockas fram. Och det är naturligtvis på sätt och vis en prövotid också. Och det är en prövotid både för
politiken. Men det är också en prövotid för folkbildningens företrädare. Hur aktiv man kan vara, hur mycket man ska stöta på och hur mycket underlag man ska leverera. Och min fråga till er innan vi ska skicka över frågan till de politiskt ansvariga, det är hur aktiva har ni varit om vi tar vuxenskolan? Vi har varit väldigt aktiva i det här arbetet. Framförallt har vi ju startat upp det nationellt då, i och med modellen skulle tas fram. Och där vi ju var väldigt på hugget från början och funnits med. Och sen också haft Folkbildningsförbundet med. Och ja, vi har ju jobbat och försökt mana upp våra kollegor i de andra studieförbunden också att finnas med. Vi inom Studieförbundet Vuxenskolan, vi har ordnat konferenser, alltså möten med nyckelpersoner i de här regionerna. Vi har varit också med på de här regionala dialogmötena som man genomförde. Och man blir ju lite, alltså jag kan inte låta bli att le lite grann åt Gotland om det som har hänt där. Alltså jag beklagar det som har hänt. Men samtidigt så när vi var på en SKL-konferens här och där man lyfte fram Gotland som ett gott exempel att det hade fungerat så bra och man hade haft en sån fantastisk dialog. Då blev man liksom funderad, har man verkligen haft det? Och när man började lyssna med sina personer så hade man inte haft det. Man hade väl fått den här listan in på vad man hade genomfört. Ungefär så handlar det om. Typ det som ungdomarna säger då. Det var typ så det hade gått till. Och det här är lite mer annorlunda. Vi satt och läste Skånes regionala kulturplan. Även om inte det hörs så bor jag i Skåne sedan 30 år tillbaka. Jag känner också generaldirektören på Kulturrådet som också kommer ner från Skåne. Och båda av oss liksom uppmärksammar så här. Finns inte ett ord om våra minoriteter i kulturplanen? Inte någonting. Där vi vet att vi har jättemånga romer som jobbar och som finns och verkar och som får stöd och samverkan. Men däremot så såg vi att i Norrbotten, där hade man lyft fram det. Och så pratar man om de här regionala kulturplanen. Ja, det har tagit så kort tid. Det har varit kort tid att arbeta. Ja, men det var nästan ett helt år man hade på sig att ta fram de här kulturplanerna. Och det kan väl inte vara någon nyhet. Man måste väl ha haft kulturplaner tidigare. Man har haft dialog innan. Alltså jag förstår inte, jag får inte ihop den ekvationen. Så att direktiven blir lite förändrade, det är väl en annan sak. Men det är klart att vi som folkbildare eller organisationer och studieförbund måste ju ta en del i de här samtalen för att finnas med. Och vi representerar ju, och har också fått uppdraget av många att representera och många organisationer och föreningar. Och det är inte lätt. Nu har vi ändå styrt om att de här dialogmötena ska vara på inte tjänstemannatid, utan att det ska kunna vara på kvällar och på helger. Så att där har vi kommit en bit på vägen, men det finns ju mycket mer att göra. Och vi har läst kulturplanerna och det finns mycket mer att önska. Så är det ju bara. Men vi får börja här. Men jag tror den här dialogen är jätteviktig och att alla är med. Folkhögskolor, studieförbund finns med i de här dialogerna. Alltså, tack, jag ska släppa in Thomas också. Kommentera. Jag tror alltså att det var Lars Danielsson som var på SKL och berättade. Jag tror att han talade sanning. Han är oerhört duktig på att föra dialog och han har säkert gjort det med ett antal aktörer. Men vi har ett problem och det är det att en region, i det här fallet både kommun och region och landsting och allt i samma påse, är alltså då också finansiär och bidragsgivare och fördelar och ska prioritera det ena mot det andra. Därför tror jag att den egna verksamheten, den egna kulturproduktionen i form av folkhögskola och en institution som är 135-40 år, alltså att man har inte ens tänkt den tanken. Och hur får vi regionerna att tänka på ett nytt sätt? Vi har inte varit tillräckligt aktiva från folkhögskolan, absolut inte. Vi har haft fullt upp med att göra verksamhet. Men kommer att vara det framöver? Räkna med det. Nu ska ni få höra vad politikerna säger. Ja. Tack så mycket, båda två. Och då ska jag be Monica Heider komma upp som är representerar idag två delar kan vi säga. Både Region Södra Småland och är också ledamot i Kultur- och fritidsberedningen i Sveriges kommun och landsting. Carola Gunnarsson som för folkbildningen är mer känd kanske. Eftersom Carola en gång var ordförande i Folkbildningsrådet också. Tredje vice ordförande i SKL och dessutom kopplat till Sala kommun. Och sen har vi icke minst Ann-Marie Brodén som också är verksam får vi säga som vår politiska representant och ordförande i expertgruppen för nationell utvärdering. Men här inbjuden som företrädare för kultur- och fritidsberedningen.
kulturutskottet i riksdagen. Nu vill jag ge dig en annan. Då blev det för mycket. Du ser. Och Ann-Marie tyckte att vi skulle börja med regionernas företrädare, och det tycker jag också. Det verkar väl rimligt i det här sammanhanget. Och då, nu har folkbildningens företrädare fått lov att säga vad de tyckte. Så nu är det väl intressant att höra, vad tycker ni? Ska vi börja med Monica? Vad tycker du? Alltså, jag är till och med vice ordförande i Kulturfrihetsberedningen, och det är ju SKL som drev frågan i kulturutredningen att vi ville ha den här modellen. Och på uppmaning av de regionala politikerna ute i hela landet, som var väldigt måna om att vi vill ta ett större ansvar på det regionala planet för kulturen. Jag vill inleda med det, för jag tycker det är viktigt. Och nu när vi har hört er två här från folkbildningen, folkhögskola och ett bildningsförbund, så det är klart att när man inför ett helt nytt system och ska göra en helt ny kulturplan efter vissa kriterier, så det är klart att allt blev inte perfekt. Det kan vi ju konstatera efteråt. Sen kan jag reflektera också lite att jag kommer ju då från södra Småland, Kronobergs län, regionförbundet där. Och jag vill påstå att vi har haft en väldigt bred dialog med många aktörer. Men alla har inte varit med. Alla har inte velat vara med heller. Och vi förfinar det samarbetet hela tiden nu när vi ska omarbeta. Vi har ju redan börjat. Egentligen när det var klar så börjar man ju egentligen ett nytt varv för att omarbeta den igen. För allt blev inte bra. Och jag tycker att bildningsförbunden har varit med väldigt aktiva hemma. Och lite som jag hör i resten av landet också. Däremot har nog folkhögskolorna fått stå tillbaka lite, som du har sagt eller beskrivit här, att man har inte riktigt sett dem som i kulturen, utan man ser dem som utbildare, och det är ju en brist, och det är någonting som vi måste jobba med framöver. Sen har vi ju haft vi har ju haft ut den här på remiss till alla som har velat lämna remissvar, och folkhögskolan har inte lämnat något remissvar hemma. De har fått den på remiss också, det vet jag. Men däremot så tog vi väldigt stor hänsyn till de remissvaren som kom in och arbetade in för det. Det fanns brister i den, för det gick ganska snabbt. Så det gjorde. Men jag tror det här kommer bli jättebra, och jag känner att jag ser inte kulturplanerna, de är ju inte en enskilda, alltså, det är ju inte det enda strategidokumentet, utan de är ju en del av våra regionala utvecklingsstrategier, och som ska understödja den regionala utvecklingsstrategin. Och det är väl den diskussionen som ibland har varit knepig att ta med alla möjliga utövare, kulturutövare, att vi vill ju att de ska uppfylla våra mål i våra regionala utvecklingsstrategier. Och hur gör man det? Vi talar ju inte om vad de ska göra och inte hur de ska göra. Men att de ska underbygga det vi vill uppnå i de målen som vi har satt. Och det tycker jag är en viktig del även för kulturplanerna då. Får man fråga, när ni sätter de målen, är det då företrädare med från civilsamhället också, typ studieförbund, folkhögskoleföreträdare, eller gör politikerna, alltså politikerna själv? Alltså de regionala utvecklingsstrategierna, det tror jag man gör i alla, eller man gör ju dem i alla län eller regioner. Och det är ett väldigt brett arbete också, där man bjuder in alla möjliga människor liksom, och prata och samtala för att ta fram vilka är de viktiga sakerna i vår region. Så inbjudan finns, och då kan man säga att det är lite bud tillbaka till folkbildningen också. Ja, att vill man vara med måste man också svara på naturligtvis på de förfrågningarna eller vara med vid de mötena som finns. Då går jag till Carola som ska ha lite mer överblick också på tankarna och idéerna kring detta, men också med ett starkt lokalt perspektiv. Ja, alltså jag skulle egentligen vilja börja med att vända på frågeställningen på dagens seminarium. För frågeställningen är ju, bryr sig den regionala kulturen om folkbildningen? Lika gärna skulle man kunna säga, bryr sig folkbildningen om den regionala kulturen? Ja. För att koppla ihop lite grann kring det Monica säger. För att hela kultursamverkansmodellen, hela tanken i det är dialog. Och dialog, där har man ett gemensamt ansvar. Det är inte någons ansvar att det blir dialog, utan det är allas ansvar att det blir dialog. Sagt det, så vill jag understryka det Monica säger, att vi har från SKLs sida varit väldigt tydliga i vår kommunikation med lokal och regional nivå om vikten av kultursamverkansmodellen, vikten av att jobba med de regionala kulturplanerna.
Och det är ju ganska bedrövande att höra mycket av de här bilderna, tycker jag. Speciellt när man, som både Monica och jag, är övertygade om betydelsen av folkbildningen när det gäller den regionala kulturen och den lokala kulturen. Och det är klart att då måste man ju fundera på, ja, vad beror då det här på att bilden blir på det sättet som vi nu får höra? Ja, jag tror att en del i det här, det är det här dialogfrågan. Tar vi verkligen vårt gemensamma ansvar? Jag blir ju lite orolig när Thomas säger att den enda kontakten med folkhögskolan under processen, det var att man begärde in den här listan. Men är det då inte tjänstefel av en rektor att inte ta den kontakten själv? Jag tycker det. Alltså, för om man upplever att det är en brist i kontakten, då tycker jag då har vi ett eget ansvar att ta den kontakten och försöka att också på något sätt hitta den här ingången. Sen kan vi sitta och tycka att tjänstemännen begriper inte, politikerna begriper inte, de har alldeles för snäv blick på det här. Men jag menar, det gemensamma ansvaret, jag vill lyfta det. Den andra delen, det som vi måste ta med oss tillbaka i våra sammanhang, både på regional nivå men också på lokal nivå, det är ju att fundera på hur ser vi på folkbildningen och folkbildningens roll i vårt samhälle idag? Hur ser vi på det civila samhället överhuvudtaget? Och hur ser vi på möjligheterna att i ett fruktbart samarbete åstadkomma någonting som är bra för medborgarna? Jag tror ju till exempel att om vi konstaterar att studieförbunden i sin verksamhet, det är de som är den största arenan för amatörkulturen. Men samtidigt är det sättet vi ser på det lokalt och regionalt. Nej, jag tror inte riktigt det, för det har vi inte riktigt förstått. Alltså, vi har inte riktigt tagit till oss det, utan när vi pratar om amatörkultur, ja, då går vi ut och letar efter någon slags fristående grupp som vi söker med ljus och lykta i kommunerna. Och finns det någon liten grupp någonstans? Den är jätteviktig och där kan vi lägga in resurser. Alltså, så det är väldigt mycket av att också, som jag alltid känner jag säger i de här sammanhangen och börjar bli lite tjatig, men det handlar om att folkbilda om folkbildningen. Alltså, för vi behöver bättre kunskap om varandras verksamhet och vi behöver mer förståelse, vi behöver mer dialog. Sen behöver vi naturligtvis också från vår sida jobba mycket med det här. Hur skapar vi förutsättningar för den här arenan för dialogen? Det är klart att det får ju inte vara så att man har de här mötena på dagtid. Alltså det om någonting är tjänstefel, måste jag ju säga. Alltså när man bygger en verksamhet som ska handla om dialog med samhällets olika aktörer, att man lägger det på dagtid för att stämma överens med tjänstemännens arbetsschema. Jag menar, så får det ju bara inte vara, för då har vi ju börjat med att stänga dörren för väldigt stora grupper som inte alls är möjliga. Så det finns massor med saker som vi kan göra. Sen är det så här att det som är spännande nu, tycker jag, det är ju hur går vi nu vidare in i den här processen som precis har börjat med nästa steg. För det är klart att nu var det första regionala kulturplanen och väldigt många aktörer tycker ju att man är förfördelad i det här. Man känner inte igen sig, man känner inte igen helheten, man känner inte igen beskrivningar. Nu går vi in i nästa steg och gör en ny regional kulturplan. Så för det här är ju en rullande process och det är då vi nu ska ta med oss de här erfarenheterna och använda dem på bästa sätt så att nästa kulturplan, att vi där känner oss lite mer tillfreds med vad vi har åstadkommit. Bara mitt sista ord på vägen, det är faktiskt att folkbildningen måste sträcka på ryggen, måste bli mer stolt över sin verksamhet, måste ta större utrymme. Jag satt med på ganska många av de lokala dialoger som vi hade hemma i länet i framtagandet av den regionala kulturplanen och folkbildningen var inte med. Är man inte med, och de låg på kvällstid, är man inte med, Då har man heller inte sträckt på ryggen och talat om vilken betydelse man har. Så att den här ömsesidigheten för att ta vara på själva kärnan i de regionala kulturplanerna, nämligen dialogen om en samverkan kring kulturfrågorna. Alltså det är mitt bestämda budskap i det här. Tack. Nu till Ann-Marie och kulturutskottet som har
ett särskilt intresse för dessa frågor. Absolut. Tack så mycket och god morgon. Får vi säga så här på morgonkvisten. Ett väldigt intressant seminarium tycker jag. Och väldigt intressant att sätta fokus just på folkbildningen när det gäller kulturplanerna. Som ni hör så kommer jag från Halland. Och Halland, där jobbade vi tidigt med att få loss pengar från staten. Ni vet, då satt jag på den stolen och tyckte att som ordförande i landstingsstyrelsen och också som ordförande i interimstyrelsen när vi bildade Region Halland och sedan som fullmäktigesordförande i regionen. Och har Lennart här, titta på honom. Vi kommer ihåg hur vi slogs för att vi skulle få pengarna från staten till den regionala nivån. Det kände vi var väldigt viktigt och angeläget. Och det har inte varit enkelt. Man måste komma ihåg den här processen tror jag för att förstå att då blev det mycket fokus på statens pengar till kulturen, kulturinstitutionerna i länen. Och jag var ordförande musik i Halland också under en period och Lennart här har varit ordförande både i kulturutskottet och dessutom i museer, vad heter det? Hallands museum. Ja, du ser. Så vi har ett gemensamt sådär slagsmål med staten på den tiden. Nu sitter jag på en annan stol, sitter jag i kulturutskottet. Och det är väldigt intressant att se hur vi drev igenom den nya kulturpolitiken som vi har hört nämnas här. Som hade stor betydelse att det kunde bli en förändring på att man kunde få ett större regionalt och lokalt ansvar. Propositionen kom Tid för kultur 2009 där man lyfte fram faktiskt också studieförbunden och folkhögskolornas roll när det gällde att vara en viktig aktör inom kulturområdet. Det var första gången tror jag som det kom en sån tydlig så att säga, skrivningar om vad folkbildningen betydde i det totala kulturutbudet. Därefter så skulle man komma överens med hur pengarna skulle fördelas och man skulle också komma överens om vem skulle styra över medlen. De nationella kulturpolitiska målen måste ju gälla även när man har kultursamverkansmodellen. Nu har vi skjutit till 75 miljoner under 3 år för att det här ska fungera ännu bättre. För regeringen ser det här som en av sina viktigaste kulturpolitiska reformer. Och vi tror väldigt mycket på detta. Och vi ser på de län som har varit tidigt ute, av de 5 som nu är utplockade här. Men det är många fler som också är på gång. Att man också regionalt och lokalt får upp ögonen för kulturen på ett helt annat sätt. Men man är ett steg före folkbildningen kan man säga. För kulturen kom först. De nationella kulturinstitutionerna kom först. Staten har ju på olika sätt och regeringen beskrivit och bevisat att vi tror att folkbildningen är och vet att folkbildningen är en väldigt viktig aktör genom att sätta mer medel till folkbildningen. Och det tror jag är rätt. Jag tror att vi kommer se en utveckling där även folkbildningen lokalt och regionalt kommer få en så att säga, högre status när man ligger på och är med i kulturplanarbetena. För det är det vi ser i regionerna när det gäller andra kulturaktiviteter. Att man får helt enkelt vara med mycket mer när kulturplanerna kommer fram. Och ni vet aspektpolitiken som vi också har fört in och jobbat mycket med. Kulturens betydelse för tillväxten, kulturens betydelse för hälsan och så. Har ju också fått sin tydliga roll i kulturplanerna. Vilket har varit väldigt betydelsefullt. Men man ska ju också komma ihåg i den diskussion som vi har om folkbildningen att det ska vara fritt och frivilligt. Det här med uppdrag och leva upp till regionernas strategier och så, det är ju bra på ett sätt. Men man får ju aldrig tappa den andra biten av att man också ska vara så att säga, fri och frivillig. Jag tror att folkbildningen har mycket att vinna på att berätta mer om vad man gör. Jag tror att vi har mycket att vinna på de utvärderingar vi gör i expertrådet och i folkbildningsrådets regi. Att lyfta upp att folkbildningen faktiskt är bra. Att man är med och jobbar både med frågor som rör kulturutbudet, inte minst på mindre orter. Man är med och jobbar med sommarkurser på folkhögskolan som är en fantastisk möjlighet och så vidare. Och så vidare, och så vidare. Detta handlar mycket om att synas och ta sig in i de olika möten som finns och som jag vet sker i de olika länen. Jag har varit och besökt några och jag har också följt de här 5 regionerna speciellt. Och jag tror att det finns många möjligheter att om vi ses om ett år så kommer det här se annorlunda ut. Men det är givet att också en tankeställare att man signalerar så mycket att man inte kommer som vi har hört här. Men eller att man inte känner sig riktigt inbjuden som jag har hört från andra sidan. Att det inte riktigt var riktat till oss. Att det var andra liksom saker som var viktigare eller som kändes mer i fokus. Och där är det väl också viktigt att man både på politisk och tjänstemannanivå, på regional och lokal nivå, inte fastnar i att diskutera de statliga medlen, de institutioner man har
och möjligtvis också det som är det offentliga kulturutbudet så att säga, utan verkligen se folkrörelse och det civila samhället som en jätteviktig del. Och kommer man inte med så kan jag se att det blir ett problem för folkbildningen på sikt. Eftersom kulturplanerna regionalt och numera också många kommunala kulturplaner som växer fram. Det beskriver ju hela kulturutbudet på något sätt. Så budskapet till alla här och till oss själva också tycker jag, det är att jobba för att man verkligen kommer med. För det kommer ha stor betydelse att man är med. Och vi ser ju på de frågor som är med. Har fått liksom en högre status och också fått mycket mer aktiviteter. Och Kulturrådet till sist som har uppdraget att följa det här och följa upp det här har ju också sett när man begär att det här ska finnas med i kulturplanen så händer det något ute i regionerna. Och det är ju på det sättet som man också måste lobba och jobba för att folkbildningen ska med. Och jag ska göra min del i detta, men det är väldigt mycket också en regional och lokal fråga att jobba vidare med. Men framförallt också en fråga för folkbildningen själv. Men jag ska släppa in Monica och Carola. Men Ann-Marie, det du säger nu är kanske en liten nyckelfråga. Det är ju att om regeringen faktiskt uttrycker till när det gäller kulturplanarbetet att ni förutsätter att folkbildningen finns med i dem, då blir det ju en signal som blir mycket tydligare, och då får ju vi som sitter här som företräder folkbildningen ta vårt ansvar när det gäller att ta de här kontakterna, att lämna de här underlagen som behövs, vara med i dialogen och sådant. Men det är nog ganska viktigt, för att jag umgås ju också med Kenneth lite då och då, och det är klart att det är ju inte självklart att prata folkbildning. Det måste man ju vara klar. Däremot prata amatörkultur är väldigt naturligt, men inte folkbildning. Därför att där är ju väldigt tydlig rågång att det är folkbildningsrådets område och det här är liksom kulturområdet. Men vi finns i gränssnittet, för amatörkulturen bedrivs både amatörorganisationer, men det bedrivs faktiskt också av studieförbunden själv. Så att man tappar bort väldigt mycket viktig i så fall verksamhet om man inte identifierar folkbildningen som en särskilt viktig punkt. Ja. Jag tycker det är alldeles rätt, och man kan väl säga så här att när vi startade kulturanalys så gjorde vi det ju medvetet för att skilja det från Kulturrådet och såg att kulturanalys kommer ju att titta på kulturen utifrån ett bredare perspektiv. Kulturrådet har ju sina medel att fördela som en stor del av sitt arbete, och de medlen fördelas ut i kulturplanerna nu, och därför har man fokus på det ganska mycket. Det är givet att kulturanalys tittar då, så sagt, och kommer också, precis som man kommenterar här, att säga att det här är också en viktig del av kulturen. Kulturpropositionen gjorde detsamma. Så att jag ska gärna ligga på för att det kommer med ännu tydligare och ha en diskussion också med Kulturrådet om detta. Men det är som sagt inte konstigt att det har blivit kopplat till deras medel, eftersom folkbildningen har ju sina egna anslag från staten, regionalt och kommunalt, och går liksom ett annat spår. Men jag tror att alla vinner på att det kommer med, så att låt oss hjälpas åt. Nu Monica, varsågod. Ja, nej, jag tänkte göra det tillägget. Alltså, i och med att det blev den kultursamverkansmodellen, vi skulle ta fram de här regionala kulturplanerna ute i regionerna och länen, så har det blivit en oerhörd fokus på kulturen. Som aldrig jag har varit med om i mitt politiska liv, som är ändå ganska långt. Och jag menar, här har man haft kulturplanen i alla kommunstyrelser, i varenda region, på remiss och svarat på remissen. Det har aldrig hänt att alla politiker i en kommun har varit intresserade av kulturen på det viset. Och alla är medvetna om det finns. Och det tycker jag är också en viktig poäng med samverkansmodellen, att man sätter faktiskt fokus på den. Också fokus på i den regionala utvecklingen, alltså vad kulturen har för betydelse. Så det var, jag vill bara göra det tillägget. Carola? För att spinna vidare på frågeställningarna om vad man kan göra, så tror jag att det här är helt rätt väg att gå. Att man just lyfter också via Kulturrådet att folkbildningen och folkbildningens roll när det gäller kulturverksamheten, att man bör ha skrivningar om det. För i väldigt hög grad är det ju som ni har beskrivit, att man har fokuserat på de delar som det handlar om fördelningen av medel.
Och så har man på något sätt valt bort resten, för man har inte riktigt sett hur det hängt ihop. Men om man både kan lyfta det via kulturrådets sida, och vi också kan lyfta de påpekanden via SKL, att liksom uppmärksamma det här, tänk lite bredare, tänk vidare på begreppet kultur och inte enbart fokuserat kring de delarna som handlar om medelstilldelning. Då tror jag vi kan bidra också i det fortsatta arbetet. Sen hade jag en reflektion, jag ska släppa in auditoriet nu, men när jag var på en av de regionala uppföljningskonferenserna, så det som folkbildning också har väldigt god nytta av, det är ju den forskningen som är satt, alltså utvärdering och forskning av planerna. För där får man ju väldigt mycket information som vi kan addera också till vår utvärdering. Men och jag hörde ju också, för jag menar, det var ju många politiska företrädare som sa så här att ja, men ni måste ge er till tåls. Det var ju amatörkulturens företrädare som var där. Därför att vi har ju fått använda ganska mycket tid för att hitta varandra också. Alltså kulturansvariga politiker i kommunerna och i regionerna har ju nu samverkat och på det sättet fått ihop sin gemensamma syn på vad kulturplanen ska innehålla. Och det kände jag att ja, men det är väl självklart. Det måste finnas viss tid för det också. Men det är klart att det är otroligt viktigt att man inte väntar för länge när det gäller att sätta fokus på att folkbildningen är en otroligt vital del för kulturen i Sverige. Och då får vi inte vänta innan vi kommer med i det samspelet. För naturliga förutsättningar finns för amatörkulturorganisationerna, men inte på samma sätt för de som då är kanaliserade med andra resurser. Mm. Bara ett lite kort inspel till. Jag vill understryka det Monica lyfte om att det här är ju också grunden för de regionala utvecklingsprogrammen eller utvecklingsstrategierna eller vad de heter i olika län. Alltså, därför så är det så oerhört viktigt nu att alla aktörer finns med i olika platser. Sen kan man säga att det är väldigt betungande just nu för man ska vara med överallt. Men samtidigt så måste vi inse att det får så stor betydelse i förlängningen. För det är klart, här har vi de regionala kulturplanerna. De är en pusselbit in i de regionala utvecklingsprogrammen. Nästa pusselbit är kompetensplattformarna. Jätteviktig pusselbit också där. Och där måste också folkbildningen verkligen ha sin plats. Och sen finns det flera olika delar. Och det här i sin tur, det ligger ju till grund för hur vi sen i länen fördelar både statliga medel och inte minst hur vi lägger en grund för de EU-medel som står till förfogande och kan disponeras. För det är klart, går vi in i de nya EU-programmen med Kreativa Europa och så vidare och vi inte hittar länken tillbaka till de regionala utvecklingsprogrammen, jag menar, då har vi heller inte klarat av att hämta hem de resurserna. Så att det får stor betydelse. Nu ska jag be Britt-Marie och Thomas komma upp också. För frågor och annat kan ju ställas till folkbildningsföreträdare lika väl som till de politiska företrädarna. Britt-Marie vinkade lite och ville säga någonting. Så kan vi inleda med det. Ja. Är jag påkopplad? Ja. Vi pratar om det här med dialog och samtal. Och det är väl en reflektion som vi också har haft. Att man har svårt att hitta oss alltså som representerar det civila samhället och få hitta en samtalspart. Det har ju varit ett önskemål då från de regionala företrädarna. Och det är klart att vi har ju inte en samlad organisation. Så det har inte varit så lätt, men vi har ju jobbat för det nu. Vi bildade ju en paraplyorganisation, Ideell Kulturallians. Och vi håller nu på att bilda regionala, eller man regionalt bildar. För det handlar ju om att man underifrån då själv vill skapa det här. Men vi jobbar ju också med en del, att det är de ekonomiska förutsättningarna. Alltså vi idag jobbar vi med en verksamhetsutvecklare eller en verksamhetsansvarig som jobbar vid Ideell Kulturallians. Men det får vi försöka finansiera med våra medlemsavgifter. Det är inte alldeles så lätt. Och hur ska det här gå till? Och det måste man också ta med det. Vi måste ha liksom lite lika villkor också hur vi ska kunna jobba med de här frågorna. Vi jobbar inte efter någon stor organisation, utan vi vill ha någon effektiv organisation men ändå kunna finnas ett stöd. Och det här kommer också finnas behov av regionalt ute i landet. Det tycker jag ni ska ta med er. Nu har Lennart Kolmats begärt ordet. Ja, du har ingen mick. Jo, det får du här. Ja, just det. Det får du här. Varsågod. Tack. Nu mer avancerat och krönt karriären som ordförande i Alma folkhögskola. Jag tänker lite relationen mellan rörelsedrivna folkhögskolor och regiondrivna landstingsdrivna. För igår hörde vi när det gäller arbetsmarknad från Västra Götaland att ordförande i tillväxtnämnden nämnde inte ens 13 rörelsedrivna folkhögskolor men väl 7 regiondrivna folkhögskolor.
Idag har vi SKL som går ut och rekommenderar och är ju samverkande organisation för kommuner och landsting och rekommenderar samverkan. Och det är klart man företräder ju de landstingsregiondrivna folkhögskolorna. Men hur driver man med alla rörelsedrivna folkhögskolor? Det är svårt att ställa frågan till Gotland och Stora Halland eftersom det inte finns några rörelsedrivna folkhögskolor där. Tyvärr för Hallands del. Den kan jag inte uttala mig om. Men hur får man med alla rörelsedrivna folkhögskolor i det här sammanhanget? Vad gör SKL, vad gör staten i de sammanhangen? Mm. Okej, okay. vem som helst vill. Ja. Vill kultur och fritid eller vill Carola? Ja, jag tror att både kultur- och fritidsberedningen och jag har samma kommentar i det. Alltså i det här fallet tycker inte jag, det finns ingen skillnad mellan Nej. Rörelsedriva och landstingsägda Nej. Folkhögskolor. Nej. När vi diskuterar kulturen, när vi diskuterar de regionala kulturplanerna. För det är klart att alltså, det är ett uppdrag till regionerna och kommunerna att lyfta och se den fantastiska resursen som de rörelsedrivna folkhögskolorna är. Där har man ju i många fall en resurs som är kryddad med lite extra innehåll kan jag tycka. Och det är ju verkligen tragiskt om man inte ser den resursen i sin region. Så det får vi väl också ta med oss och påminna om då, om man inte har sett det. Jag skulle vilja komplettera det Carola säger med att det är nästan så att det borde vara enklare för Rio skolor att haka på i det här. Att den här förvirringen uppstår på den offentliga sidan, det är ju det att man redan är inne i arbete med regionala utvecklingsplaner och kompetensplaner och så vidare. Ska vi nu klampa in även i kulturplanen och ta plats? Alltså, ibland är det inte så lätt att veta var man ska agera utifrån att man har en offentlig ägare. Däremot så borde rörelseskolorna tillsammans med bildningsförbund och studieförbund känna en tydlig kallelse när den här frågan kommer. Och det är väl bara att uppmana kollegor och ordförande på den sidan att se till och bevaka. Nu är det så att vi ska sluta panghall. Nu kommer jag att låta, jag har fyra händer har jag noterat. Jag har fem och sex. Jag kommer att ta tills det är en minut kvar. Och då kommer det få bli, om det är absolut nödvändigt så får vi kanske gå över en minut. Men mer blir det inte. Det börjar med Annika Nilsson. Hej, Annika Nilsson, jag är förbundssekreterare på ABF. Jag har bara en reflektion som Ann-Marie lyfte som jag bara skulle vilja ta upp. Därför att ett problem jag ser med kulturplanerna det är att studieförbunden, vi ska bidra till att nå de regionala målen. Det är inte så att studieförbund och folkhögskolor i sig bidrar till att regionen når sina mål. Och det är ett perspektiv förändring som jag är lite orolig över, nämligen att vi blir någon form av uppdragsgivare till att man säger från regionen att nu är det här vi ska nå. Och det är helt andra mål än det som staten har satt upp. Så plötsligt så sitter vi med kommunala mål, regionala mål och statliga mål. Och den stora finansieringen är de statliga pengarna. Jag skulle vilja att regionerna i de regionala kulturplanerna ser folkbildningen, civilsamhället, folkrörelser eller vad vi nu kallar det här. Att vi i sig, genom vår verksamhet som vi bedriver här och nu, hjälper er att uppnå era mål. Inte tvärtom. Annika får skicka den vidare på samma bänkrad. Kultur på lika villkor. Jo, lika. Ja. Hej allihopa, jag heter Per-Thomas Örlegård och jag är från SDR, Sveriges Dövas Riksförbund. Och ni pratar mycket bra om olika processer och dialoger, att man har börjat med en dialog och att ni måste vara med i den här dialogen. Men det finns också hinder i den här dialogen. Det finns smågrupper som ofta står utanför, som ofta står utanför kulturutbudet framför allt, som aldrig får vara med. Och hur ska de då kunna vara med i planeringen? För de är också nyfikna på det här. Tack. Och sen hade jag... En där. Vi hinner med fyra, tror jag. Det blir bra. Hej, Jimmy Eriksson heter jag och jobbar på Regionförbundet Jämtlands län med kulturadministration. Jag har en fråga till Britt-Marie. Vi ser ju väldigt positivt på framväxten av Ideell Kulturallians. Det går lite trögt just i vårt län. Vi tror att Ideell Kulturallians är en bra
part, samtalspart i kultursamverkansprocessen och modellen. Frågan är om inte folkbildningen, vi har redan nu bra samarbete med folkbildningen genom bildningsförbundet. Frågan är om inte folkbildningens intressen, särskilda intressen försvinner om parten då övertas av, alltså dialogparten övertas av Ideell Kulturallians, som då har en mycket bredare bredare intresse. Okej, okay. Och så Kia som är på oss. Jag hoppar över. Det var det en här. Då hinner vi en fjärde här. Ja? Ja? Linda Harling, informatör och opinionsbildare på Studiefrämjandet Riksförbundet. Jag ville bara lägga in en kommentar, och det gällde bland annat det som Thomas har nämnt ett par gånger, men också varit det självrannsakande kring, att du sa vid ett par tillfällen att vi har haft fullt upp att jobba med våra verksamheter och har därför inte hunnit föra en mer aktiv dialog. Och det skrämmer mig lite som jobbar med opinionsbildning, för mig så ska opinionsbildning vara en självklar verksamhet, inte bara folkhögskolornas verksamhet utan även studieförbundens verksamhet i stort. Så att det är en uppmaning till oss alla här inne som jobbar med folkbildning och alla som följer oss via nätet att se opinionsbildning som en självklar del av våra verksamheter. Nu så får ni chansen, och då började, då räckte Ann-Marie upp handen. Så då säger jag, varsågod, nu är det lite slutord och det får ni en halv minut vardera. Det är lång tid. Okej, tack för det. Ja, flera viktiga saker är sagda här idag, och jag tycker det Annika sa, jag vill understryka det, för jag tror att det är de fyra övergripande syftena som folkbildningen, det statliga anslaget, går ut till, så att säga. Och där är väldigt tydligt också när det gäller utvärdering och uppföljning. Och jag förstår att regioner och kommuner också har andra ambitioner. Men jag tror också att man ställer upp på de övergripande syftena när man tittar på dem. Det är inte någon motsättning i sig. Utan där är det då att se vad är folkbildningen speciell på, så att säga. Sen kan man få särskilda uppdrag. Jag menar, folkhögskolan har fått nu särskilda uppdrag. Man kan få särskilda uppdrag ändå. Men det här övergripande är väldigt viktigt att komma ihåg. Fritt och frivilligt. Och 280 000 studiecirklar hörde vi här tidigare. Det är en fantastisk verksamhet. Och folkhögskolorna har en fantastisk verksamhet. Så låt oss slå vakt om det. Och samtidigt säga att kulturplanerna kommer på sikt att innehålla även detta. Det är jag övertygad om. Ja. Thomas? Ja, jag vill bara kommentera att det jag sa, det är utifrån en mycket speciella situation som vi lever i och som vi har på Gotland. Sen är det faktiskt så att idag framstår det som en självklarhet att folkbildningen både var inbjuden och skulle delta aktivt. Det var alls ingen självklarhet när den här processen pågick. Och då är jag ändå mycket nära bekant med den som drev processen. Så att det som är självklart idag var inte det för något år sedan eller så. Men framåt blir det ju helt andra, en helt annan aktivitet. Då går vi över till Monica. Nej, jag vill lite det du säger, Anna. Jag ser heller ingen motsättning i att man ska försöka vara med. Alltså, folkbildningen bidrar ju givetvis till den regionala utvecklingen. Men jag ser ingen motsättning till att man också har mål från det regionala planet som ni kan förstärka i folkbildningen. Och för, alltså, vi har den diskussionen ganska öppen, och den har varit ganska tuff ibland hemma i länet. Men jag tycker ändå vi har nått en konsensus om hur vi ska arbeta med det. För det är, trots som du säger, det ska vara fritt och frivilligt. Så är det ju. Nu Britt-Marie. Då får jag för kulturallians. Ja, precis. Och folkbildning, ja. Eller folkbildning. Vi hade ju inte gått in och jobbat med det här om inte vi så att vi hade en utveckling, att det blev en styrka att kunna samlas. Plus att vi representerar många organisationer också, och där vi också har blivit fått föra talan från folkbildningen och kan göra det. Så jag ser inte det som något problem. Sen är det viktigt, det som Annika också säger, det är viktigt liksom att det är på våra villkor också, att vi inte ska gå in i något annat, i någon slags uppdragsverksamhet. Det står ju också i en rapport här. Det är ju inte det det handlar om, utan vi står vid vår styrka och våra ideologier som vi representerar, de olika studieförbunden. Men jag tror att det är jätteviktigt att vi finns med. För det handlar ju inte om att uppfinna nya hjul. Vi gör ju en massa saker tillsammans, så det handlar ju om att använda de här resurserna på rätt sätt och få en bra utväxling. Att vi får igång många unga och andra in i folkbildning. Så det är jätteviktigt. Tack så mycket. Då är det Carola Gunnarsson. Ja, jag vill bara avsluta med att tacka för att ni har ordnat det här seminariet från Folkbildningsrådets sida. För att
grunden för att vi ska kunna komma vidare i det här arbetet, det är just dialogen. Det är samverkan i en dialog. Om vi alla bär med oss det i det fortsatta arbetet, då är jag övertygad om att vi kan hitta de här nycklarna, vi kan hitta öppningarna som gör att vi alla bidrar till att utveckla verksamheten. Så tack för det. Tack så hjärtligt för alla som har medverkat och ni som har kommit hit. En stor applåd till er.